Volkswagen. Välkommen till Ronneby, den moderna kurorten. Hitta ny energi i möten och events för upp till 600 personer i skärgårdsnära miljö. Njut, koppla av och känn livskraften flöda i vår unika spa-trädgård. Bli inspirerad på ronnebybrunn.se. Välkommen till Ronneby, den moderna kurorten. I mer än 300 år har människor kommit hit för att koppla av, förbättra hälsan, umgås och bada. Låt stressen rinna av och vardagsbekymren gå upp i ånga. Bli inspirerad på ronnebybrunn.se. Det har åter blivit dags att hylla våra stjärnor från den gångna säsongen, såväl två som fyrbenta. När? Jo, lördagen den 29 februari klockan 18.30. Var? Här på Jägersro, där vi efter välkomstdrink tar plats för en trerättersmeny med prisutdelning i restaurangen. Liksom förra året gäller Christian Olsson som konferencier och kvällen avslutas med efterfest i John Scotts. Biljetter köper du för 595 kronor i informationen under tävlingskvällar och på sekretariatet. Välkomna till en häftig travgala där vi hyllar våra champions från 2019. Letar du bostad? Eller söker ert företag nya fräscha lokaler? Då ska du vända dig till oss. Gyma Fastigheter är ett regionalt fastighetsbolag som har ägt och utvecklat fastigheter i Öresundsregionen i snart 60 år. Med god service, kvalitet och ett personligt engagemang kan vi erbjuda trivsamma lägenheter och attraktiva arbetsplatser. Tveka inte att ta kontakt med oss. Vem bestämmer egentligen var du ska gå på gymnasiet? Din bästis? Dina klasskompisar? Eller dina föräldrar? Vi tror att det är bara en person som vet. Och det är du. Du vet vilka drömmar du har och vad du vill göra här i livet. Vi vill hjälpa dig att göra verklighet av de här drömmarna. Jag började med det här när jag var 8 år gammal. Och jag kommer att hålla på tills jag är minst 80 i alla fall, för det är riktigt kul. Malmö Lärlingscenter. När du vet vad du vill. Volkswagen.